låten då. Fan, det är en annan tjej slutet nu alltså. Vi är framme vid ditt sista låter. Sen kommer Evergrey! Kom igen! Efter det kommer vi bli alla er i hörnet där. Där säljer vi t-shirt. CD, vinyl, kapsar. Som det är jävligt. Det är många här som vet vad mörkspåset är. Vi syns där sen. All right? Tack så jävla mycket. Det här är en dag som heter Black Clover.